Hej, det här är Uppdrag Mat. Tack till alla er som har tittat och kommenterat och varit snälla och kollat. Det är jätteroligt. Idag så ska vi besöka det där äldreboendet och så ska jag få hänga med pensionärer och äta med dem i 10 timmar. Bara hänga med dem en hel dag. Så att rulla jingen. Okej, det är dags för frukost. 2 mackor med skinka, ost och gurka, kaffe, mjölk och juice. Kommer sällskap? Ja, det kommer. Det är perfekt. Ja, hej, jag heter Törje Dahlberg. Jag är 75 år och jag bor här. Jag vill alltid ha Skogaholmslimpa. Mm-hmm. Och så får jag alltid kokt ägg. Mm-hmm. Och juice får jag till. Vi äter tablettmedicin till frukosten. Du sväljer med ljusen. Du kommer att klädda upp dig för det här. Ja, visst. Det känns som det finns en liten tv-stjärna i det. Ja, 100 unger som mobbas med hemmet. Är det filmen om dig? Det är film om mig. Jag tänker att det skulle kunna vara en film vi skulle kunna spela in idag. Ja, nu har jag hunnit äta upp frukosten. Ja, bra. Tyckte att du har skött mig okej? Ja, jättebra. Tackar. Så här över kaffet så får vi konstatera att det är en stabil frukost. Det är juice, det är kaffe och det är 2 mackor. Ja. Det är 3+, men sällskapet gör det ändå till 4 starka+. Ja, bra. Ja. Kul. Du hade en idé? Ja, idén. 100 år sedan så rymde från ålderdomshemmet på grund av att han mobbades. Det är en lång filmtitel. Jag gillar konceptet. Ja. Jag tänker ungefär så här, kanske en trailer för den hade kunnat se ut. Törje Dahlberg was just an ordinary man living on an äldreboende in Järfälla. But one day, they didn't let him watch Malou efter 10. Törje had to fight back. Ordinary Törje couldn't be ordinary anymore. In a story about love, passion, and betrayal. Hej då. 100-åringen som rymde från ålderdomshemmet på grund av att han mobbades. Okej, det är dags för lunch. Och här har vi kökschef Amat. Hej. Hej, jag heter Amat Kadim och jag är kökschef här. Vad är det du lagar idag? Idag det blir kålpudding och gräddsås. Det luktar fruktansvärt gott. Ja visst, det är gott också. Ja visst. Bra sås. Man känner svartvinbärsgelén. Mm. Så, du kan blanda lite. Våra dietisterna har bestämt hur många gram ska de ha per person och så. 7 personer. 7 gånger 120. 7 gånger 120? Mm. 20 gånger 200, 840. 840. Så länge man... Är du bra på matte? Jag tror det. Jag brukar också tro att det är bra. Ja. Ska vi låta kameramannen ställa en mattefråga till oss? Ja. 8 gånger 7. 56. 52. Nej, 56. Yes! Ja. Du vinner. Du vet, jag låter dig vinna. Ja, du gör det bara för oss nu. Då är det dags för lunch. Är ni taggade? Ja. Törje har fått någon sorts shotglas som äter. Det är inte klokt vad de hittar på. Ska vi ut på klubben ikväll sen och... Jag fattar nada. Du fattar nada. Nej, jag äter inte sallad. Du äter inte sallad? Nej. Det är en principsak? Ja, absolut. Vad är det du dricker? Det är spännande där. Rosévin. Rosé. Du är en riktig sån lyx... Hela sommaren har jag haft rosévin. Det passar till allting. Får man smaka lite maten eller? Jag helt upp till dig. Skål allihopa. Skål allihopa. Skål. Men hur dricker du rosé? Ja, men jag dricker det sällan. Till liksom en lunch i november blir det sällan roséfin. Nej, det har du rätt. Men jag lever å andra sidan inte ett liv i lyx och flär som du. Imorgon ska vi ha brieost här och rödvin. Och så har jag... Vilken dag är det imorgon? Är det inte lördag imorgon? Nej, det är torsdag. Helvete. Törje, om du ska köra 1-10 poängsystemet för din planerade fisk. Då säger jag 10. Du går från en 3 till en 10. Helt oförskämt. Måste vara flexibel.
Ja, men då tycker jag ändå en sjua. Det är en stark sjua. Mm. Det är lite som att gå på en bra lunchrestaurang. Dags för efterrätt. Vad är det? Det är fruktcocktail, som klassisk 80-tals. Mm. Med grädde och ett sånt flan. Mm. Lite rosé på det. Ja, just det. Ja, skål. Skål. Mm. Det är så det ska tycker vara. Du? Det är mycket bra. Mycket bra. Mm. Mellan 1 och 10? 7. 7, va? Mm. Jag skulle faktiskt ge samma. Det är 7 av 10. Det är en klassisk efterrätt. Mm. Man får inte överdriva. Nu tänker jag att vi skålar och så rakt in i dimman bara. Bra. Skål. Skål. Och vem är bästa programledare nu när vi kollar på TV? Ja, du. Är det Malou, eller? Nej, inte. Nej, jag har så många andra som jag tycker är så bra. Jag trodde att hon var den stora favoriten på äldreboendena. Ja. Jag heter Kristina och jag är 68 år och jag bor här. Det är dags för lunch. Vad är er favoriträtter? Vad äter ni helst på lunchen? Nej, jag tycker inte om fisk. Anders och Kresen, helst ska det vara oxfilé, tror jag. Nej, oxfilé. Jag har aldrig begärt. Ja, men det är mer kostråd som vi ska träffa. Du ofta träffas vi. Jag tycker det är härligt när ni sitter och bråkar lite. Jag tänker att jag borde ge myggen till dig. Och så får vi se hur länge ni håller innan ni börjar tjabba så här. Vem är bäst på gnabbas? Han. Nej. Jo, det är du visste. Ni kan inte ens komma överens om vem som är bäst på gnabbas. Det tycker vi som det mesta. Nej, tycker jag inte jag. Ja, då är det dags att hugga i på eftermiddagsfikat. Kladdkaka med After Eight på. Det ser vi väl fram emot. Mm. Du har redan börjat. Ja. Fräck som det är. Mm. Kaffe utan grädde, utan mjölk. Det är som kärlek utan kyssare. Jag skulle vilja gå med en sångkör. Skulle du det? Ja, för fan. Det är min dröm. Vilken är din favoritjulsång? Gräns över sjö och strand. Just det. Med pianos där. Det är vackert som fan. Den dunsar pianot. Gläns över sjö och strand. Hur går den sen? Jag kan bara första rad. Ja, hur det sen? Vi är världens sämsta lussetåg, du och jag. Men vill du ha betyg från er två? Ja, då säger jag en 8. En 8? 8. Jag satt 7 på lite för mycket, men jag sätter nog 7 igen, jag med. Okej, Törje. Ja. Dags för middag snart. Ja. Och du berättade att du brukar ta en liten drink innan maten för att få igång systemet. Det är aperitif. Stimulera matlusten. Vet du vad? Nu vill vi se hur Törje gör sin aperitifdrink. All right. Det är en whisky. Och den rakt ner i glaset som ligger i diskon. Du använder diskon effektivt. Det måste man göra. Ja. Du hade Coca-Cola här. Förlåt, det var den du tog ut? Ja, det var fel. Du vill ha den? Ja, absolut. Där har vi Terry Dahlbergs aperitif. Man måste rationalisera. Jag gillar diskbänksrealismen i det här. Så. Nu kan jag åka ut och spela Yatzy. Vinnaren på 184 poäng. Bravo, tack. Tack tal. Ja, det hade inte gått utan min familj. De har supportat mig under hela min karriär. Det är alltså kalops och potatis och rödbetor som ja, är det. Ja, exakt. Ja, det här är gott. Det här är gott. Ja. Det här är gott. Det är svensk. Kalops. Jättegott. Det är som rena rama reklamfilmen. Så nu jag. Sista tuggan. Bra. Vad tyckte ni om maten idag? 9 tycker jag. Jag tar 8. Det var trevligt att ni kom hit. Mm. Och jag vill tala om att ni ska prenumerera på den här kanalen. Ja. Och trycka på gilla-knappen. Det vill vara med. Ja, men